Jonathan Stålberg håller nollan när Vimmerby säkrar allettanplatsen hemma mot Halmstad 5-0. Vad känner du kring den här matchen? Ja, underbart att vi kan svara så här med den här pressen ändå som vi har på oss. Vi var ju tippade att gå eller ha det en enklare sista matchen så här. Nu var det ju på målsnäret och vi fixade galant. Så det var ju riktigt skönt. Vi pratade lite igår, då sa du att du vill vara lite nervös inför matcherna och att du kanske skulle vara extra nervös inför den här matchen. Blev det så? Ja, det tycker jag. Man vill ju ha lite pirr i magen. Så får man lite mer adrenalin eller vad man ska säga. Så det gäller ju att hålla det under kontroll så att man inte blir för stissig. Vad känner du nu? Ni är klara för allettan. En ganska enkel match för dig idag kanske? Ja, det var väl lite att göra ändå. Vi stängde ner dem ganska bra stundtals. Vi hade väl en dålig period där i slutet av andra och början av tredje när jag fick lite att göra. Men vi redde upp det till slut. Känns som att du har steppat upp lite som resten av laget också har gjort här under andra halvan. 3-0 bland annat. Ja, men absolut. Det känns bra på slutet och men det hänger ju ihop. Det där spelar de bra så gör de det enklare för mig. Så då kommer de där roliga. Precis, vad tänker du inför allettan här nu? Det är ju inte så många dagar kvar ändå utan snart är det igång igen. Ja, jag har inte hunnit tänka så mycket på det. Jag har haft fullt fokus på den här matchen nu. Städa av den. Så ja, men vi ska bara uppåt. Känner du att ni kan vara med i toppen av den serien? Absolut. Jag har ju potential till det. Det gäller bara att vi får det att klicka så löser det sig. Tack Jonathan. Tack så mycket.